Da. Da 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 da. Da da. Nu är det blades som gäller och GoPros. På med GoPro. Beep beep. Bro. Kör vi. Go go go. Nu är det puder, det är puder. Oh, kör. Oj. Vilken snö det var. Jag höll på att ramla in i väggen. Oj, oj, oj. Här är de ju. Tja. Hej. Fan, vilken timing. Ja. Hej. Det här är de längsta skidorna vi har, som är hela. De får duga. Oj. Blades. Tja. Tja. Yeah, come on, nice. Erik, och rock and roll. That's it, nice suit. Oh, yeah, five. Oh, nice. Oj, oj, oj. Jävlar, nu är jag nervös. Är det dubbel? Trubbel? Ja, det är om jag får fart. Jäklar, vad kul det var! Jävla dum huvud! Fan, vad isigt det var i landningen. Ja, det var det. Jävla kul! Åh, åh, klar den! Wow! Yeah! Ja! Hej, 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 hej! Yeah! Vi öser! Redo, Oskar! All right, nu är det professional steadicam timmer! Det där var stört. Snacka om att tagga till. Det var ändå nära ju. Nej. Bam, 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 bam. Kom igen då. Tur att han inte har så stor pung. Okej, nu ska Erik testa ett nytt trick. Switch Cork 3. Han har aldrig gjort det förut. Aj, det var is i landningen. Aj, aj, det brann. Aj, aj, aj. Jag är redo. Åh! Med här idag har vi Erik Moberg, skrikrossfantasten. Han ska pretzel. Jag ska sätta min första pretzel för år. Oh, ja, det gills! Yes! Gills den? Bra. Edwin, vad säger du om tagget idag? Alltså, det är typ det bästa tagget på sjukt länge. Alltså, det är så jävla kul i backen idag. Boom, boom, boom! Vad ska jag göra? Jag tror det blir en K-pill 4 kallas det. Åh, jäklar. Ja. Den ultimata! Den... Oh! Ja, den gills! Oh! Ja, ja! Oj, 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 Erik! Är du redo? Är du redo? Det gick skitdåligt. Som att landa på betong. Ah, jag skiter i det där. Okej, nu ska Erik testa tricket som Erik precis gjorde. Kom igen då, Erik. Jag tror på dig. Du missar ju händerna.
Nu är Edvins tur. Fasiken vad bra. Airtime. Det är snyggt. Det var ju fan det sjukaste. Ja. Någonsin. Alltså Erik. Vad såg du bara? Nej, nej Marken. All right, nu är det puder med. Kan man hoppa rakt ut där? Ja. Det är det här vi är bra okay, på. Okej, puder med. Det är det här vi kan. Det är det här vi kör, kan. Kör då. Åh oh, jävlar! Såg du vad som hände eller? Stod ni fram mot våld? Ja! Jävla galning! Nej men aj! Oh, jag äktar bäcken! Aj, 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 aj! Åh, oh, David! David, bro! Hej då! Vi ses sen! Kolla, här är den! High five! Vilken dag! Jajs. Många smällar, men det gick ju hur bra som helst tyckte jag. Ja, det är många roligt. Många nya tricks. Nu är vi alla samlade här för att laga denna otroligt fina köttbit. Den är ganska stor. Ja. Men ingen av oss vet hur man lagar kött. Nej, och vi har väldigt mycket beslutsångest vad vi ska göra med den. Du kommer förstöra den här fina köttbit. Vi kan ju choppa den såhär, bop, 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 och sen steka den med lite kryddor. Men vi har ju typ salt och peppar. Alltså satan vad bra det blir Edvin. Oskar, vad gör du nu för någonting? Ser du inte? Jo jag ser, men vad gör du? Beskriv. Men herregud. Jag pepprar. Jag måste slå lite på köttet. Vi har viss grädde, salt och peppar har vi. Vi har olivolja. Nu händer det grejer. Oregano, timjan. Åh herregud, oregano, timjan. Kolla här, salt och peppar. Soja. Ja, kolla soja har vi. Jarra. Boom, nu har vi stenkoll. Jag steker köttet, Erik är såsen, Edvin gör ris. Jag steker nog hellre köttet tror jag. Nej. Sätt igång såsen. Fuck sake, ring mamma igen då. Men gud, du... Halv åtta hos Scott okay. Boys. Ja, lite. Vi behöver ju något att ta med. Allt under kontroll. Ja, nu är det fan mycket på spel alltså. Nu är det mycket på spel Edvin. Och vad är riset? Ja, riset är där. Alltså, ta det lugnt! Ta det lugnt! Okej, Edvin, är du redo eller? Vi behöver salt och peppar. Nu brassar vi på Edvin. Är du beredd? Lägg ner den innan okej. Du blir dålig. Ja, och det är mycket på spel nu. Vill du smaka min fina sås Edvin? Ja, jag börjar ge mig hit en sked. Det här kan vara en gammal okej. Grädde i den. Lite tjockare. Ja. Men gräddig är väl jättetjock. Ja, men alltså mer... Ja, men... Mer grädde. Mera liksom... Det där är lugnt. Det är något som yoghurt. Nej, men fy fan, nej. Den här är inte riklig. Eller? Det där går. Vi testar igen. Erik, måste ha mer, du måste ha mer salt. Ska vi ha lite mer salt? Salt. Mycket, mycket, mycket. Jo, det var lite mer smak i det. Det smakar ganska mycket. Lite för mycket salt tycker jag. Ja, precis. Ja, det ja jag tycker mycket. Det är bra du nu. Du sa ju mer salt. Var det vatten? Ja. Smakar ju på salt. Okej, nu lägger vi ner dem. Herregud. Kolla här! Kom! Kolla såsen! Åh, satan. Fläskdoris var nice. Vi ska ju ner så fort som möjligt. Ska vi lägga ner köttet i såsen? Okej, vi lägger ner köttet i såsen! Aj! Jävlar! Ja, men det blir jag sa ju. Ja, hej. Tänk om du har förstört nej, köper. För jag kommer ihåg det som att hon sa helt nej. Ta den långa ska vi äta. Ja. Ja, men jag ska ju ta den här ja, in i såsen. Ja, men Erik, om du gör så här. Tänk om den här såsen förstör maten nu. Ska vi smaka det här? Akta dig, akta. Oj, riset. Ja, men det men riset är under kontroll. Frågan är vad tiden var när jag satt i dem. Det är bara ett timer på riset. Jag tror klockan var typ 18 över. Har vi lyckats eller har vi inte? Oh, vad mysigt det blev. Jag såg lite såhär, vad skitsamma. Alltså det här tog jag sig lite trött ut. Testa nu då. Okej. Okay. Oskar testar. Okej, okay. Nu gäller det här. Okej, Oskar testa. Nu testar Edvin. Okej, okay, då kör vi. Riset. Och vem börjar prata då? Kör du Oskar. Ska jag börja? Mm. Nej, det höll lite hårt. Jag kan erkänna, men vi hade ju ingen timer. Då går vi på såsen då. Såsen tycker jag, alltså, ja men helt okej. Du tycker det var bra Erik? Jag tyckte den kunde smaka lite mer. Jag var så rädd för att den skulle smaka så extremt mycket. Ja, ja men man känner ju bara att det är liksom, ja vi hade inte mer salt här. Ja, jag tycker båda var goda. Och nu köttet. Det är gott, men det är segt. Jag tycker köttet var alldeles för... Det är torrt.
Nej men alltså det är för segt. Det är segt. Ja. Ja men kolla här liksom. Om jag ska skära igenom. Alltså, jag tycker köttet, det var godast när det var innan vi la i det. Ja, innan vi la i det. Ja, ja men för att nu har du ju legat där i och blivit igenom. Mm. Alltså det har ju, ja, det har gått sönder i den. Ja men helt där så får jag 6 av 10. Det är restaurangkvalitet. Det var bra försök för första gången tycker jag. Det var bättre än faktiskt. Av det som vi hade, av det som vi hade så var det bra. Ja. Salt och peppar och... Jag är frossne. Du är frossne? Nej. Jag känner kött tar på mig när jag äter det. Gör det? Ja. Det tar på mig. Sluta grabbar. Och det blev så varmt. Jag är för trött. Vad ska det bli av den här vloggen egentligen? Ja, vad ska det bli av den här vloggen? Den är helt osammanhängande. Jag vill säga, ska vi avsluta vloggen? Jag skojar. Det är ju fasiken på topp i livet. Ska vi avsluta den? Ja, det kanske vi gör. Ja, ska du avsluta den? Ska jag avsluta den? Ja. Prenumerera, gilla och kommentera på Skata Sweden. För de är grymma grabbar som gör vlogs varje dag. Så kolla in dem. Så fesan i micken.